Peters första dagen i Schweiz. Vi börjar med att ni har landat i Schweiz. Hur känns det? Det känns bra. Vi har haft en lång dag. Det blir ju speciella resdagar så här, tycker jag. Så det har varit skönt att det inte har hänt så mycket mer än att vi har åkt dit och tränat lite lätt. Så förhoppningsvis så har man ställt in siktet till måndag. Ja, Vintertour här, känt på arenan, AXA Arena, som kommer vara spelorten för svensk del under de första matcherna fram till semifinal. Vad tycker du om arenan? Ja, men jättefin. Det är väl den nivå kanske från den här andra hallen som var i Finland förra året. Men man märker att den är nybyggd. Kommer säkert bli trevligt med lite människor här inne också. Ja, en fin arena som man hoppas driva sig. Ja, det är start redan imorgon. Då väntar Tyskland. Hur sugen är du på att dra igång VM? Nej, men man har väntat på det här alldeles för länge nu egentligen. Det spelar egentligen ingen roll vilket motstånd det är. En premiär är en premiär och man vill visa både för laget och för staden att man är här för att prestera från start. Då, jag menar, vi ska göra det extremt tufft för Tyskland imorgon. Det finns inga planer på något annat, utan det är fullt lås från start. Ja, det är ju en del av din spelstil också. Vad förväntar du dig själv producera under det här VM:et? Nej, men jag känner mig i jäkligt fin form, både med klubba boll och min kropp känns jävligt pigg. Och det tyckte jag redan förra året med, men jag känner väl själv kanske att jag har ytterligare power i år. Så att, ett rakt och kraftfullt spel som ska bidra med mycket energi till laget. Jag har väldigt höga förväntningar på mig själv. Du var en av de som var debutant förra året. Hur mycket betyder det för din del att du har ett VM i kroppen sedan tidigare? Ja, men det är lite både och. På ett sätt är det givetvis skönt att spela ett VM innan. Samtidigt så man jämför mycket när man kommer hit hur det var då. Det är egentligen en ny, alltså Schweiz är ett nytt land, ny kultur. Det kommer inte vara likadant som då. Så jag fick inte använda det så mycket alls egentligen. Det gick väl bra, men jag vill göra ett ännu bättre VM rent personligen. Och jag tror att vi som lag har faktiskt ännu bättre prestationer i oss i år. Så man har väl med sig lite så här erfarenhetsmässigt, men inget vidare igen. Det drar igång imorgon som sagt. Det finns tittare och fans där hemma som kommer kika in. Varför ska man kika på Sverige enligt dig? För att vi spelar den roligaste innebandyn. Och förhoppningsvis den mest vägvinnande också. Det är väl det vi ska visa alla. Jag hoppas så många som möjligt hänger med från start, lär känna spelarna, laget, får komma så nära in på som det går. Roligare relationer kanske. Nej, vi får skippa det sista. Nu är jag. Nej! Fan vad man tröttnar. Kul att det börjar, boys. Ja. Jakt pågår. Bra sagt. Sverige på 1, 2, 3. Sverige! Kör vi 2-1.